Hej allihopa, välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så har vi en supertunn sommarscarf och det är en triangelvariant i ett väldigt luftigt och härligt mönster. Så här ser den ut i sin helhet när den är klar. Som ni ser så är den här väldigt luftig. Och anledningen till det är att vi har ett ganska tunt garn. Här har vi garnet till att börja med. Creative Fluffly heter det. Jättefint. Det har en invävd glittertråd här skulle man kunna säga. Och färgen skulle jag väl kalla blekgrön kanske. Med den här lite guldaktiga glittertråden. Jättefint garn. Älskar det här garnet. Och som ni ser så är det ganska tunt och det rekommenderas en 4 mm virknål. Men jag kommer att använda min 9 mm virknål. Och det är det som ger det här väldigt luftiga och håliga resultatet. Vi ska börja på en gång med det här mönstret. Och vi börjar med 6 stycken luftmaskor. Och som ni ser så blir det väldigt håligt här. Eftersom vi har en så pass grov virknål till det här tunna garnet. Nu räknar vi bakifrån och gör en dubbelstolpe i den fjärde. Och efter det på en gång en till och en till. Så det är alltså 3 dubbelstolpar direkt efterföljande på varandra. Nu har vi fått en sån här formation. Och det är det här vi kommer att upprepa hela tiden. Vi gör 6 stycken nya luftmaskor. Och nu gör vi samma sak igen. Så vi räknar bakifrån. 1, 2, 3, 4. I den fjärde så går vi ner med en dubbelstolpe. Och sen fortsätter vi med en dubbelstolpe i den femte. Och en tredje i den sista. Så nu har vi 2 likadana formationer som sitter löst här. Och nu ska vi fästa dem. Och det gör vi med en smygmaska. Nu kommer vi att göra en till. Exakt likadan. Men nu har vi redan en bas. Så vi behöver bara 3 stycken maskor. Istället för 6. Sen gör vi våra vanliga dubbelstolpar och då gör vi dem i den här kedjan som går under här. När vi har gjort det så har vi någonting som ser ut som ett hjärta. Nu behöver vi en ny vägg igen så att säga. Så vi gör 6 stycken igen. Samma sak igen. Går ner i den fjärde. Räknat bakifrån. 3 dubbelstolpar i en var och en av de återstående maskorna räknat bakifrån på de 6 maskorna vi gjorde. Som ni ser här igen så fäster vi med en smygmaska. Det är väldigt enkelt att se hur och var man ska fästa det, liksom uppenbart så att säga. Så man kan inte riktigt göra fel. Nu är vi i mitten på raden här så när vi gör vår nästa formation så behöver vi inte göra 6 stycken utan vi gör bara 3. Och sen, nej förlåt, 4. Sen har vi 3 dubbelstolpar på raken. Och de gör vi då i den här kedjan som går precis under. Sen fäster vi igen med en smygmaska. 1, 2, 3. Dubbelstolpe. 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 Som ni ser så går det väldigt snabbt här när man väl har kommit igång. Och för er som har virkat länge och som har sett många av mina videos här så kommer ni nu att förstå att det här är egentligen exakt samma sak som ett så kallat corner to corner mönster eller hörn till hörn. Det är exakt samma princip. Och om man gör någonting som är fyrkantigt, då är det här alltså nedre hörnet. Och sen får man göra lite justeringar så att det sen minskar. Nu är det ju en triangel som hela tiden blir större och större.
Och om man gör corner to corner så gör man sen så att det minskar och det slutar i motsvarande hörn. Men vi kan inte kalla det för corner to corner den här gången, därför att vi kommer bara göra en triangel som bara blir större och större hela tiden. Men det är exakt samma koncept så att säga. Så om det är så att ni känner igen det här så är det därför. Men som sagt, i dagens video så är det alltså en triangel vi gör. Så vi fortsätter alltså bara. Och det blir större och större tills garnet är slut. Och som ni ser här upp till så kommer det att sluta med en sån här zigzag. Det kommer inte vara en rak kant upp till, utan det kommer liksom gå som en zigzag. Men det är egentligen bara fint. Så här ser det ut. Som ni ser här så blir det som små fyrkanter, formationer. Och de här dubbelstolparna bildar nästan som ett randigt mönster som då går hela tiden åt olika håll. Så det blir väldigt fint. Det blir nästan som ett omlott mönster skulle man kunna säga. Eller det ser ut som ett flätat mönster. Så vi fortsätter helt enkelt tills det här nystanet är slut. Nu har jag kommit en bra bit och jag har bara en liten stump kvar och det kommer inte att räcka till en rad till. Så jag kommer att avsluta här. Och som jag sa tidigare så blir ju överkanten blir ju nu som trappsteg skulle man kunna säga. Det är inte en rak kant utan det blir som zigzag. Men det gör ju ingenting. Och här ser ni slutresultatet. Det är ju oerhört luftigt, fluffigt och håligt. Och därför är den här inte jättevarm utan den passar alldeles utmärkt till lite svala sommarkvällar. Och om ni vill ha den större så är det såklart bara att ta ett nystan till. Och det var allting för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte att den var till hjälp. Skriv gärna i kommentaren och berätta vad ni tyckte. Glöm inte att ge mig en tummen upp och prenumerera även gärna på våran kanal. Tack så mycket för idag och vi ses nästa gång.